perfekt. Ja. Som att ta kakao från bra. Vilken jävla landning. Ja. Vad drev den som pajar? Precis, vet du. Men vilken jävla tror att den landade i högen? Ja, landade upp och ner. Ja, den visste jag redan. Alltså, det stora kugghjulet, du har motorn litet och så har det stort som går ut fram och bak. Ja. Man hade gamla chassit och flexade så mycket så att det naggades i kanterna så det var ju tokslitet. Så att... ja. Det var redan... bilen är ja, nej, bara vi går.